Nej, fråga veckan. Nu ska Johannes ge mig Johannes. Hej Johannes. Tittar man längst upp på programmet där det står svenska ungdomsrekordet så har Anton Lagerqvist båda dessa 2.27.34 i den yngsta klassen och 2.23.79 i den äldsta. Hittills som vi har vattnet, där har vi bästa anläggningstid Ludvig Strand från Täby 2.40.8. Först 80-50 meter har vi Johannes Skagius, 34-18. Till det fjärde hindret, bana 1, Andreas Reinhoff-Marken, bana 2, Carl Fredrik Gudmundsson, Linköping, bana 3, Ytterhjort, Snövägen, bana 3, Järnsandreski, Uppsala, 5, Kjell Palin, Helsingborg, bana 6, Johannes Kärpki, Hässlutner, bana 7, Nils Ivans, Karlsson, bana 8, Fredrik Nordenberg, Skellefteå. Snabbast öppningen på 100 meter brostsim är fortfarande från första heatet Jonathan Hjälmar, 1.14.39. Här har vi Johannes Skagius på väg in på 100 meter och vi är den första på 1.14.27. Tvåa just nu, Sturbjörn Torell, HS, 1.16.66 och trea i passningen i Karl Eriksson. Johannes i fortsatt regningen 57-23 2.39 och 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 2.39 och